Så, vi ska titta på en energiöverföring, ett arbete som kanske är lite oväntat. Jag har en flaska med helt vanligt vatten. Och den här flaskan, den är plast, vilket är viktigt. Den är fylld ända upp till. Vi har förberett det här så att vi har försökt få bort de flesta luftbubblor här också. Och vi ska placera den här i en frysbox. Och se vad som händer med det här systemet. Men nu är det så tyvärr så att vi har ingen frysbox. Och vi har inte heller 4 timmar på oss tid att vänta, så vi ska använda oss av flytande kväve. Då öppnar vi den här byttan med flytande kväve och stoppar i den här flaskan då, kylar ner den och ser vad som händer. Det kokar, vi lägger locket på. I en frysbox hade vi 4 timmar, men flytande kväve gick lite snabbare. Nu plockar vi fram flaskan och ser hur det gick. Vi ser att flaskan har gått sönder. Vattnet har frusit i is. Och alla vet ju att vatten, när det fryser till is, så kräver mera utrymme. Men det intressanta ur energisynvinkel är ju det, att varifrån tar vattnet den energi som behövs för att spränga flaskan? Vi tar bort värmeenergi från vattnet hela tiden med hjälp av flytande kväve, vattnet kyls ner. Ändå finns det energi att spränga flaskan. Om man försöker blåsa i en sån här plastflaska och spränga den med hjälp av det så, ja, vem som helst inser att det inte är möjligt. Det behövs väldigt stor mängd energi, väldigt stort arbete som görs. Så hur är det möjligt att vatten kan spränga en flaska? Jo, det är något som kallas för latent värme. Det vill säga, när vattnet fryser till is så frigörs det en massa värme. För när vattenkristallerna ska ordna sig i ett väldigt glest och ganska stort sånt här mönster som kräver mycket utrymme, det frigörs en massa värme. Det finns en massa extra energi om man säger så. Och den här extra energin, den kan man använda i form av ett arbete där man spränger den här flaskan. Så, om det går efter på våren, när snön och isen ska smälta, det börjar vara mars, april och den ligger bara kvar den där snön där. Man skulle vilja att gräset skulle börja växa och så vidare. Så där är det omvänd process. Det är omvänd process. Snön ska smältas, isen ska smältas och det krävs ganska mycket energi. Så solen får gassa på ganska länge. För att få vattnet, det frusna vattnet, övergå i vätskeform så måste man tillföra ganska mycket energi. Här var den omvända processen. Vi ser att det var ganska mycket energi som fanns i det vattnet och flaskan verkligen kan sprängas.